har ett blå ögonsyn, va? Nej, vad fult. Nej, det är inte det, för jag såg en tjej på stan som hade det. Hon hade så där sotade ögon. Ja, kanske då, men annars så måste... Tjejer! Skål! Fan vad vi ska ha kul ikväll. Melanie, du har inte berättat för Jasse vad din chef kallar dig. Just det. Vadå? Vad sa han? Det är helt sjukt. Jo, jag satt såhär och kalkylerade på hur mycket personalfest skulle få kosta. Och så kom han då. Vad just det, fan, vi ska kolla personalfest, måste ni komma? Mm. Ja, lätt. Han kom fram och så lutade sig fram lite ganska snyggt. Och sa såhär. Du, Stumpan, skulle du kunna tänka dig att springa ner till Mocco och köpa en latte to go? Nej, fy fan. Vad sa du då? Jo, jag sa så här. Jag bara, du kallar mig aldrig för Stumpan igen. Och jag pluggar inte till ekonom för att hämta kaffe åt er. Fy fan, vad klockren. Fan vad jag lackar på sånt där. Jävla mansgris. Ja, fan. Han är ganska vidrig, ja. Förresten, sa du att du träffade Ville idag? Mm. Vad kul, var han snygg? Klart att han var snygg. Vad spelar det för roll? Hon kommer aldrig våga göra någonting. Jävla dum. Men vad fan vill nästan sig göra då? Jag tycker bara att han är lite snygg. You're right. Förresten, har du satt in pengarna? Fan, förlåt. Det var så stressigt på jobbet. Kan du försöka ringa? Tja, Melanie. Hej. Är det bra? Ja, det är bra. Hur är du själv? Ja, det är bra, tack. Hur är du själv? Eller... Det är bra. Vad ska du göra? Vad gör du här? Nej, jag är på väg hem från skolan bara. Vad gör du här då? Jag har lunch. Sitter och vilar lite på bänken bara. Vill du med... Eller ska du ut ikväll eller? Ja, det ska vi nog. En liten sväng. Vart ska ni gå då, vet du? Eller? Det vet jag inte. Det är Jasse som bestämmer sånt. Vi har ingen talan. Okej. Men vi kanske ses. Eller vi kan höras. Mm. Ja. Men ha det bra. Hej då. Ha det bra. Hej. Har vi inget mer? Det är klart att vi har mer. Det är jag som har fixat. Nice. Är du okej? Det är lugnt, det är okej. Fan, ta det lugnt ett tag. Det är okej, jag vet vad jag tål. Okej. Ska du inte ha på den här svartbruna skor istället? Tycker du? Ja, men den passar mycket bättre till klänningen. Jag kan ju pröva. Du måste hålla koll på henne. Här. Nice! Sådär, alla nöjda? Mycket. Vet ni vad jag tycker är konstigt? Nej. Det finns ingen färg för glad. Va? Men om man är ledsen så är man ju blue. Det vet ju alla. Men vad är man för färg om man är glad? Jag hade tänkt på. Men visst är det konstigt? Pink. Ja, jag tycker jag är glad på att det var pink. Pink? Fan vad pink jag är idag. Nej, det låter konstigt. Kanske yellow? Ja, whatever. Nej, det här är viktigt. Mm. Kanske green? Vad är klockan? Kanske. Shit, hon är 11:30. Taxi. Kom igen, vi måste ta. Kanske... Nu går vi. Thank you.
Här är min plats. Ta lite. Nej, tack. Alla har så jävla bråttom. Va? Jag tror de är så jävla viktiga. Såg, jag ser. Det är det enda jag ser. Ja, jag är mer medveten. Jag är inte viktig. Har aldrig varit och kommer aldrig bli. Kanske inte tror mig, men en gång i tiden var jag som dem. Och det är sant. Jag var riktigt snygg i kostym. Vad hände? Allt hände. Börsen rasade. Vi förlorade allt vi ägde. Bilen, sommarstugan, bostaden. Allt skulle de ha! Ursäkta, har du cig? Ja, jag tror det. Nice. Var ska du någonstans? Hem. Varför då? För att alla mina kompisar försvann. Så... Häng med oss då. Vi ska hem till Krille och fortsätta festa. Ja. Var bor han? Ni? Här, 5 minuter. Asnära. Vad ska ni göra? Tänk du bara sitta och dricka. Ha kul. Snacka. Drick lite sprit, lite annat gott. Ja, lätt. Fan vad härligt. Nej, det är inte. Det är inte sakerna som jag drömmer om på nätterna. Jag har insett att saker, de har inget riktigt värde. Det är 7 år sedan som jag såg min dotter. Hon sa din dotter. Hon var den sötaste. Hon var den sötaste jävla unge man kunde se. Det är konstigt, Jag försöker att se henne framför mig, men det går inte. Hon skulle nog inte känna igen mig nu. Hon fyller 13 januari. Jag tror att bara för att man inte kan se någon eller vara med någon så betyder inte det att kärleken inte når fram. Man älskar genom allting. Till och med genom himlen. Tror du? Jag vet det. Vem har du förlorat? Min syster. Men ta lite. Ta lite. Det är bra. Thank you.
Fy fan! Okej. Sanning eller konsekvens då? Sanning. All right. Har du fått en backdoors nu? Nej, faktiskt inte. Inte? Kanske på tiden att få det då? Sanning eller konsekvens till dig? Konsekvens. Kyss Kristoffer. Fan eller? Fan, kom igen. Du sa konsekvens. Kyss inte en chans. Kyss mig då. Ja, det var bättre. Och jag? Ja, du kan också spara det. Det är klart. Vi ska ha kul ikväll. Hej, jag heter Maria. Jag pluggar på JMK. Jag pluggar på JMK. Och jag är lite klar för det kassan just nu. Jag skulle önska att du gav mig lite bidrag till nudlar. Men... Vad gör du här? Va? Ja, men, är du okej eller? Kan du stå upp? Men, vad har du tagit? Du har väldigt fina ögon. Varför har du så fina ögon? Men, jag vet inte. Jag kanske har fått dem av min mamma. Va? Kom nu.